Hej Martina och Hans, vi är tillbaka med en ny video och i den här videon ska vi dela med oss av kanaliserade budskap och guidning från vårt högre fantastiska guide-team. Vi ska titta på hur vi kan förstå och hantera olika processer vi kan känna av nu, både energimässigt men också i kroppen. Och vi ska också titta på vad vi kan känna av just nu och hur vi kan ta oss framåt på vår andliga resa och under vår andliga uppstigning. Så missa inte detta.